Och det är förhör med tilltalade Adel Chekron i den så kallade allmänna delen. Och förhör inleds genom att åklagaren ställer frågor. Mm. Och Adel, då är det ju så att det här är ett förhör bara i den allmänna delen. Så jag tänker inte gå in på enskilda transaktioner. Och jag kommer inte heller fördjupa mig i World Exchange ekonomi. Utan i huvudsak kommer det här bli allmänna frågor som handlar lite övergripande om verksamheten. Om personer som jag har pratat om under sakframställan som är intressanta enligt åklagarsidans sätt att se på det utifrån det här målet. Och den avfotograferade enkron. Det är de delarna i huvudsak som det kommer handla om. Och det som är viktigt, Adel, säga nu, det är att det du har att berätta går genom tolken. Så att det inte blir någon risk för missuppfattningar. Utan använd tolken. Vi försöker att inte blanda svenska och arabiska. Utan håll dig till att gå över tolken. Och då skulle jag först vilja, Adel, att du berättar lite grann bara bakgrunden till att du startade upp World Exchange. Jag bikar ner mikrofonen lite så det går in bra på inspelningen. Men jag ska göra en arabiska, jag ska prata svenska. Det blir jättebra. Vad var din affärsidé när du startade upp World Exchange? Jag kan tycka att jag ljuger bobes. Idén var först ett försök bara. Det var ett försök från början med World Exchange. Mm. Det är... Nu hör inte jag tolken faktiskt. Ja, det var det. Så. Det var ett försök. Okej. Okay. Och vad hade du tänkt dig att det här bolaget skulle arbeta med för olika delar utav näringsverksamhet? Vad var själva affärsidén? Vad var verksamhetsmålet liksom? För innan jag startade det här företaget, jag jobbade på en liksom växlingskontor i samma finansieringskedja. I ett annat liksom växlingskontor. Mm. Så du hade en viss erfarenhet från växlingsverksamhet. Ja, det är så jag ska förstå det. Ungefär. Och så bestämde du för att starta upp ett bolag 2009-2010. Och vad var din tanke då? Vad skulle det här bolaget syssla med? Samma verksamhet som det andra företaget som jag har jobbat i tidigare. Innebärande vad då? Alltså det är växling av valuta. Växling av valuta, det var det ni hade. Mm. Ja. När du startade upp din verksamhet 2010, hade du några anställda i ditt företag då? Vi var två anställda, jag och Marvin. Så Maribel Luna Schumpetas, hon var med från starten av ditt företag? Ja, exakt. Okej. Och hur var det med ägandet av aktier i företaget? Vem ägde aktierna från det att du startade bolaget? Jag minns inte exakt, men jag hade andra aktieägare. Okej. Och hur stor andel hade du? Jag tror det var 50%. Okej. Har du några aktier idag i företaget? Nej. Och när förändrades det? Det är jättesvårt för mig att komma ihåg datorn. Mm. Jag påstår att din hustru Lubna tog över aktieägandet 2016. Kan det stämma? Ja,
Ja. Och hur mycket aktier var det då motsvarande bolaget? För du blev ju aktiemajoritetsägare 2014. Hur mycket aktier äger Lutna? Lutna är jag har överfört till henne alla aktier. Mm, så att Lubna äger 100% av aktierna i World Exchange. Mer vill jag mina som i World Exchange. Inte från första början. Nej, men i dagsläget. Också till jag. Ja. Mm. Och vad är orsaken att du överförde äganderätterna på aktierna till Lubna? En gåva. Varför? Lish. Hon är min fru. Okej. Okay. Var det för att sprida riskerna utifrån att du ville att din hustru skulle stå som aktieägare utifrån verksamheten som bedrevs? Nej, det var inte alls så. Nej. Och vad var orsaken då? Hon hjälpte mig med andra saker och andra ärenden, så jag ville ge henne en gåva. Vem är det som står på fastigheten som ni bor i Alby? Vem äger fastigheten? Min fru. Ja, och när blev hon 100% ägare utav den fastigheten? Jag minns inte. Okej, vi återkommer till det. Du berättade att Maribel var med från starten. Hade du några andra anställda i företaget? Och i så fall, när kom de in i företaget? Det är omöjligt för mig att komma ihåg. Jag är ledsen, jag hör knappt vad tolken säger. Jag tycker också att det är bra om tolken pratar högre. Okej, jag försöker att komma närmare mikrofonen. Vi tar frågan igen. Hade du några andra anställda i företaget? Ja. Och vem var det? Eller vilka var det? Min homma. Det var olika personer. Ja, olika personer. Okej. Okay. Så hur många olika personer har... Och allting är registrerat också. Ja, men nu ställer jag frågorna till dig, Adel. Kan du inte svara så behöver du inte svara. Men min fråga till dig är, hur många olika anställda har du haft under årens lopp? Förutom Maribel då? Jag förstår inte frågan. Har du haft några andra anställda i företaget förutom Maribel? Maribel. En fin mobba. Ja. Vilka då? Min homma. Du menar nu? Jag menar genom årens lopp. Sådana. Alla abrisarna och ett kolla. Jag kan inte komma ihåg exakt namnet på dem. Nej, okej. Okay. Då går vi vidare. Zakaria är ju anställd hos dig. Zakaria, hur mår han? När kom han in i bolaget som anställd? Jag måste 2015-2016. Om jag påstår 2014. Han började hos dig 2014. Han gjorde det 2014. 2014? Ja. Nej. Okej, du har ingen uppfattning om det. Du har också haft en timanställd som heter Zakaria. När började han som timanställd hos dig? Från första början. Zakaria börjat från första början. Ja, timanställd, ja.
Från 2010 har Zekaria jobbat hos dig. Nej. Okej. Så att Zekaria vet du inte riktigt, du säger 2015-2016, Zekaria 2019-2020 och då som timanställd. Och Maribel hela tiden. Jag fortsätter lite grann i det spåret som handlar om relationer. Jag går över till Darvish Akraoui. Och då skulle jag vilja veta bara beträffande Darvish. Hur länge har ni känt varandra? Kände honom i 5 år. Men nej. Man kan sända alla kan där. Alltså det är han en bekant. Jag hade ingen så här relation på det sättet. Umgås inte ni privat också, Adel? Jag får be tolken att försöka tala högre för det är svårt att höra. Alltså relationen började, eller kontakten började 2018-2019. Okej. Okay. Och vad var det för relation från början? Sadaka. Vänskap. Vänskap. Sadaka, ja. Inledde ni något affärsmässigt samarbete, du och Darvish? Business, yani mashru'a enta och Darvish. Yani alaqa tijariya. Hur kan sadaka? I början det var vänskap. Okej. Och sen? Och badin. Och vi är fortfarande vänner. Ja. Min fråga var, inledde ni något ekonomiskt samarbete, något affärsmässigt samarbete? Ja, det finns. Och när inledde ni ett sådant samarbete? Jag minns inte exakt. Okej. Okay. Jag tänkte gå in och visa en sida. Då går jag in på beslag. Sidan 48-79. Det här är ifrån den dator som återfanns i soporna. Och det här är en kontakt som rör dig, Adel. Du har 7257. Och en kontakt som vi påstår är Mahmoud, det vill säga Darvish Akraoui, som slutar på 9765. Och där kan man se att den kontakten är redan från 2016 i februari. Och då ställer jag om frågan. Kan det vara så att ni kände varandra redan 2016, Adel? Ja, och det är det jag sa. För 5 år sedan ungefär. Okej, jag uppfattade det som att du sa 2017-2018. Men jag kan ha missuppfattat. Och då tänkte jag också visa den där sidan. Och nu är det svårt att se. Vi kanske skulle sänka något så man ser lite bättre. Det här är då en handling som återfanns i den här aktuella datorn som jag nämnde. Och tittar man på den i översatt form så visar den olika summor och den visar olika namn. Och bland annat så förekommer ditt namn i ganska stor omfattning. Det står 100 000 andra januari Adel, 160 000 euro andra Adel, 35 000 euro andra mars Adel, 10 000 US dollar Adels dotter etc. Och det här är alltså en handling som kommer, där är den arabiska om man hellre vill läsa den, ifrån 2016. Och då ställer jag om min fråga. När började ert ekonomiska samarbete, ditt och Darvish Akraoui, och vad handlade det om?
Det var 2008 så kunde jag känna. Ännu det var så. Tidigare 2008 kanske jag kunde komma. Alltså började samarbetet kanske 2019, 2020 eller 2019 rättare sagt. Okej, så den här handlingen som vi ser framför oss, Adel, som du ser på skärmen, och då visar jag den arabiska texten. Berätta, vad är det för någonting? Jag har ingenting att göra med den här handlingen. Nej, men det är inte svar på min fråga. Min fråga är, vad är det för någonting? Så är det något här. Ja, det är några noteringar som man har antecknat, eller anteckningar. Ja, och det är anteckningar, om jag förstår det, så är det en skickad handling från Darwish till dig. Så vad är det för någonting? Vad är det för skuldförhållanden som står antecknat här? Det står belopp och det står namn. Jag förstod inte frågan. Vad är det här för handling? Vi kan se att det är belopp och det är namn. Varför har Darwish skickat en sån handling till dig? Hur visste ni att han har skickat den till mig? Man kan se det utifrån de aktuella, det ska även Magnus Solén vittna om. Men det är skickat som en fil i den här aktuella datorn som var kasserad. För den här datorn, den här aktuella datorn, det tillhör inte mig bara. Okej. Okay. Så att om vi då går vidare, ditt namn synes förekomma på den här aktuella handlingen, Adel. Nu är det översatt utav en polis, men det står 100 000 andra januari Adel, 160 000 euro Adel, 35 000 euro Adel, din dotter står ett antecknat ett belopp och så vidare. Kan du säga, har du någon förklaring vad det är för, varför du finns på den här handlingen, Adel? För det första, jag vill påpeka en sak, min dotter i det här läget, så hon var 4 år. Ja, men man kan få över pengar till sin dotter också. Min fråga till dig är, vad är det här för handling? Och kan du inte svara så säger du bara det. Ja, jag vet inte. Jag ser att mitt namn står på, på den här handlingen. Och jag hade en kompanjon då. Okej. Var är Kamakian? Hur är Kamakian? Nej. Latif. Han heter Latif. Okej. Hur kan du skriva med skrivet? Hur kan du skriva med skrivet? Ja, och det var han jobbade på Hawela, och det är han som knöt kontakten mellan mig och Darwish. Okay. Så det fanns en person som fanns i ditt företag som skötte Hawala tillsammans med Darwish under den här perioden. Är det så jag ska förstå dig? Nej, det var fel. Det är inte så jag sa. Latif han jobbade med. Jag sa att Latif jobbade med Hawala. Okej. Okay. Och den här handlingen vi ser, vad handlar det om då? Och om du inte vet så säger du bara det. Sen om vi kommer närmare och pratar om mer detaljer, jag kanske kan komma på. Okej, okay, så du vet inte, men då går vi vidare. Och då går jag tillbaka, jag försöker köra någon kronologisk linje här. Juni 2014 så blir Maribel Unashumpitas suppleant i ditt företag. Varför då? Det fanns ingen speciell anledning, men han som var suppleant, sen lämnade han företaget. I'm done. Och hon var bästa liksom kandidat.
Och berätta, hur tänkte du då? Varför ville du ha Maribel som suppleant i ditt företag? Suppleant för Sherika Tabak. För hon är anställd och jobbar med oss i företaget. Och det var lättare för mig. Okej. Vad fick hon för information när hon gick in i företaget? Vad skulle det här innebära för henne att vara suppleant? Det var ingen speciell roll. Nej. Hon hade ingen speciell roll, sa du? Hon var suppleant. Okej. Varför tog du inte in din hustru som suppleant? För min fru, hon var inte så insatt i företaget. Okej, så att Maribel blev utvald därför att hon var insatt i företaget. Ja, såklart, för hon var anställd. Ja, så vad hade det för positiva effekter för Maribel? Fick hon lönehöjning? Fick hon någonting till följd av att hon gick in som suppleant i företaget? Eller talat, jag minns inte. Hä? Du, sen blev ju Maribel juni 2019 så kallad centralt funktionsansvarig för World Exchange. Det innebär att hon ska vara lite grann utav en visselblåsare vid penningtvätt. Och då är min fråga, varför fick Maribel den funktionen juni 2019? Ursäkta, vi ska göra tolkbyte bara. Vill du att jag tar om frågan? Gärna. Mm. En sekund, jag ska bara sätta. Juni 2019 så blev Maribel centralt funktionsansvarig på World Exchange Stockholm AG. Och det är lite grann då en funktion som handlar om att man är visselblåsare avseende penningtvätt i förhållande till bland annat myndigheter. Och då är min fråga till dig, vad beror det på att du gav Maribel det uppdraget? Det var inte mitt beslut. Det var inte ditt beslut. Vems beslut var det då? Det var ett möte med advokaten. Han sa till mig, det kan inte vara du, det måste vara någon annan. Det finns ingen annan än Maribel. Vad fick Maribel för någon information i samband med att hon fick den här speciella statusen då, som innebär att vara centralt funktionsansvarig? Vilken information gavs henne om funktionen som sådan? Egentligen för min del, jag visste inte exakt vad det där handlade om från början. Så de där handlingarna jag fick från advokaten lämnade jag över till henne. Ja, jag menar ett exemplar. Det var det. Okej, så Maribel, hon är nu suppleant i företaget. Hon är centralt funktionsansvarig. Får hon någon löneförhöjning? Jag skulle tro det, ja. Du skulle tro det. Berätta om det. Vad vill du exakt att jag ska berätta? Jag vill att du ska berätta vad hon fick för löneförhöjning och när. Jag vill att du ska berätta vad hon fick för lönen för höjning och när.
Vi hade egentligen... saker och ting gick smidigt mellan oss. Alltså, vi bara pratade med varandra och kom överens om saker och ting. Alltså, det var inget speciellt. Okej. Okay. Har Maribel fått svart lön? Maribel har inte fått svart lön. Nej. Okej. Okay. Men hon brukar få gåvor ibland. Okej, okay. Berätta om det. Jag vill ha gåvor här då. En gåva. Ni kan ha svart som att ni har dagt för ekonomin. Men ni kan ha unga. Om hon skulle hamna i ekonomiska svårigheter och berätta om det, så kan jag hjälpa henne. Hur mycket gåvor brukar hon få per år? En gåva behöver inte vara i form av pengar hela tiden. Det kan vara i form av en tjänst eller något annat. Okej. Okay. Har hon fått pengar? Om vi uppehåller oss vid pengar. Har hon fått pengar som gåva utav dig, Adel? Jag skulle inte alltid säga för jag är med förlust. Kan gåva. Amerikatis Maribel förlust som gåva. Ja. Ja. Och hur mycket brukar hon få då? Har hon fått det vid ett tillfälle, vid flera tillfällen? Och hur stora belopp? Så det är inga stora summor, så det är mellan 3400, nej, 3000 och 4000 kronor. Okej. Okay. Och hur ofta får hon den här gåvan? Får hon det varje månad eller får hon det någon gång per år? Eller hur skulle du vilja beskriva det? Jag har inte hållit räkningen egentligen. Alltså allt det där beror på själva behovet. Som högst, vad har du betalat henne som högst som gåva? Ja, men belopp som gåva. Själv att det är så här. Ja, men belopp som gåva. Själv. Kan du hemma dit Jag skulle tro att det skulle handla om 7000 kronor. Jag tror att hon skulle resa någon gång. Då fick hon det. Okej. Okay. Och när i tiden är vi då? Vi är i vokt. Tarikh, mazal kakarat tarikh. Jag skulle tro att det var den här sista semestern. Den sista semestern. Den är sista semestern. Ja. Och när var den? Oktörskan här då. Jag skulle tro att det var 2019. Då fick hon 7000 kronor. Egentligen jag pratar på ett ungefär här. Alltså, jag minns inte exakt. Nej. Okay. Jag går in i ett protokoll som kallas för NFC. På sidan 138. Och det här är en anteckningsbok som återfanns i din bostad. Och i den så finns det ett antal belopp och ett antal namn. Och överst så ser man beloppet 20 000 och så står det Maribel. Vad avser det där? Det där var ett lån. Okej, okay. Berätta om det. Jag skulle tro att det här var 2015 eller något sånt, men jag minns inte. Det här är väldigt gammalt i alla fall. Det är väldigt gammalt. 2015, 20 000. Och där kan man se också att sen finns det ett antal andra belopp på ett antal andra namn. Och då ser man bland annat namnet Mahmoud och Erik, 150 000. Vad är det för någonting? Vad står det någonstans exakt? Du ser att det står på sidan. Nu har jag försökt att fokusera att man ska titta, få lite mer fokus på beloppet och på namnet. 150 000 Mahmoud och så står det Erik bredvid. Det där står inte Erik, det står Grek. Okej. Okay. Grek betyder Grekland heter. Okej, okay. Så då står det Mahmoud. Och Mahmoud är inte den här Mahmoud. Förlåt? Och Mahmoud är inte den här Mahmoud. Nej, det är en annan Mahmoud. Ja. Okej.
Och vad heter han då? Smitro. Han heter Mahmoud. Okej, efternamn tänkte jag snarast på. Eller lockup, liksom det här. Jag vet inte. Nej. Du, vad är det här för anteckningsbok som du har här med? Men jag bläddrar nu framåt och jag ser namn och belopp och så vidare. Det här är handel. Ja. Det är handel. Vad då för handel? Jag handlar med kläder. Okej. Okay. Och med smink. Men betyder det att du... Och jag jobbar med bilar också. Ja, jag förstår. Men då betyder det att du blandar en ren privat lånetransaktion med sånt som du liksom betraktar som verksamhet i samma handling. Det är så jag ska förstå det. Så han får orka och hade yani ashiyat al-sharika och han har umur ta'ak al-khassa tijara och kullatum. Nej. Nej, jag har aldrig blandat ihop saker och ting. Okej. Så i den här då, vi tittar, vi stannar kvar vid Maribels. Så står det Maribel och så står det 100 000. Jag tycker det ser ut som jojo. Och så står det 150 000 Mahmoud Grik då, som du sa. 50 000 överför, kanske det står. 632 000 onar. 25 000 låner. 30 000 låner, 100 000 överföring. Och på det här 50 000 så står det 4 september. Och på 100 000 står det 3 november. Vad är det för handling vi ser då? Den här handeln jag jobbar med, affär jag gör, alltså jag, det är ingen ensam verksamhet, alltså jag har delägare. Okej. Så du måste betala för varorna, då överför man pengar. Okej. Jag återkommer med det. Du, om det nu är så att du lånar ut pengar till Maribel när hon har behov av det. Och du ger också pengar i gåva. Hur är det med Zakaria? Lånar du ut pengar också till Zakaria? Vid behov skulle han vilja få ett lån av mig. Ja, det kan han få. Och hur är det med gåva? Ger du Zakaria pengar i gåva vid sidan om lönen? Inte ofta att det är gåva i Zakaria. Jag ni ser det alla ratet. Ofta att det är gåva i Zakaria. Det har hänt inte gåva. Det har hänt. Ibland, alltså. Någon gång. Någon gång. Och den gången då, när var det då? Trast var det en morra. Och hade ikon morra listrat vi har också. Svårt för mig att komma ihåg. Vad pratar vi om för storlek på den gåvan i så fall? Mindre alltså. 1 000, kanske 2 000. Du måste förstå att skillnaden mellan Zakaria och Maribel. Maribel har en familj och hon har ett ansvar gentemot familjen. Men Zakaria är ensam, alltså han har inget ansvar. Så han inget behov av pengar på så sätt. Upplever du att Maribel har haft det tufft ekonomiskt? Maribel kan ändå så obas ekonomiskt. Anna man kan fittishi fil omodi la shakhsiya. Ni kat hiya kat sa'ada alayya kan na'ama. Nej, det är inte så att jag har full koll på hennes privata liv, men skulle hon komma upp med något och berätta att hon har ett behov, ja, då kan jag ställa upp. Mm. Du, apropå Zakaria, du är ni släkt? Du och Zakaria. Ja. På vilket sätt är ni släkt?
Mm. Förkyckorupplet. Benämtig. Han är min fasters son. Okej. Vi lämnar det där ett tag och så går vi istället över till de telefoner som man tog i beslag ifrån dig i anslutning till gripandet. Man tog ju 5 stycken telefoner ifrån dig. Och då tänkte jag börja med den telefonen som var monterad på vindrutan i den bil som du färdades i. Och då går jag in i IT-bilagan. Vad sa du? Taket? Förlåt? Sa du tak eller vind? Eller? Vindrutan. Bilen. Ah, vind, jag tackade fel. Vindrutan. Taket. Små palbris. Vad är det här för telefon som du hade? Är det en telefon du använder dig av? Det är konstant att du en telefon. Ja, det är min privata telefon. Det här är din privata telefon. Mm. Är det rätt uppfattat? Mm. Ja. Okej. Och då kan man se att du har ett antal applikationer på den här telefonen. Och bland annat så har du då signal och telegram. Hur kommer det sig att du har de två applikationerna? Telegram, den har jag aldrig använt. Vad sa du? Telegram, den har jag aldrig använt. Den har du alltid använt? Aldrig använt. Aldrig använt, okej. Telegram. Inte vad jag minns i alla fall. Och signal? Och signal. Mm. Ja. Varför har du signal? Jag kände signal. Men enkel anledning, alla mina vänner har det. Okej. Jag menar, du har ju WhatsApp också. Varför räcker det inte med WhatsApp? Varför har du dessutom signal? Det var lite så jag funderade. Det är inte WhatsApp. Eller hur sitter det sen signal till alla WhatsApp? Det är inget märkligt, alltså jag har många vänner som använder sig av Signal och inte WhatsApp, så då får jag också använda mig av den. Okej. Okay. Gå vidare till nästa telefon som är anträffad i samband med att du grips. Det är en telefon, också iPhone, som anträffas i en väska som finns i bilen. Vad kan du berätta om den här telefonen? Företagets telefon. I företagstelefonen. Okej. Okay. Och vad innebär det att det är företagstelefonen? Är det företaget som betalar för den här telefonen? Är det så du menar det? Exakt. Varför har du Wicker? Eller kände jag Wicker. Som applikation. Jag tror att det är Wicker. Alltså, det var en begagnad telefon som jag hade köpt. Och kan för Wicker. Och den hade redan Wicker. Men du använder väl Wicker? Gör du inte det, Adel? Väldigt lite. Mm. Men du använder Wicker? För länge sedan, alltså det var innan jag använde mig av Signal och WhatsApp. Okej. Okay. Och du använder det, och ditt användarnamn på Wicker, vad är det? Ismail Mustachim Tack för Wicker. Jag vet inte. Som framgår av den här extraktionsrapporten så är det Kapitan 500. Kapitan, kan det stämma? Kapitan 500. Om kan säga det som här, va? Kapitan. Om nu den finns, om den skulle finnas så i telefonen, då måste det vara korrekt. Men... Mm. Det är ju så, Adel, att just Wicker är en hög säkerhetsapplikation telefonmässigt. Som användes ganska mycket innan Encrona. Och då är min fråga till dig, hade du behov av Wicker i din verksamhet? Nej. Nej, så varför hade du Wicker då? På din företagstelefon. Alltså, Wicker har redan funnits i telefonen innan den blev ett företagstelefon. Ja, men du har ju startat ett konto.
som heter Kapitan 500. Det är inte jag som har skapat kontot. Men ändå. Förlåt? Det är inte jag som har skapat kontot, men ändå. Ja, vi släpper det. Okej. I den här väskan så hittade man också en BQ Aquaris, alltså en telefon som kan ha den här enkrypteringsfunktionen. Berätta om den telefonen. Jag har inte så mycket kunskap om den här telefonen. Hur tänker du då? Vad menar du? Vad menar du? Ja, men jag förstår inte vad du menar. Den här telefonen anträffas i din väska och så säger du att du inte har särskilt mycket kunskap. Vad menar du då? Kunskap om vad då? Att den finns eller hur den används eller vad menar du? Telefon här exempel för att sagt att hon ska kunna människa in bezaf yani manakch ilm hawl al mawdu ya hawl al telefon hadak menin ja wala manakch ilm kifash al telefon hadak yakhdem kifash telefon kikhdem fi kol yom manakch ilm bezaf yani funktionsmässigt hur den fungerar och sånt alltså. Okay. Jag vet inte så mycket om det. Okej. Okay. Men om vi jag återkommer till den telefonen, men det är ändå din telefon. Enkrot är din telefon i väskan. Jag har använt den. Jag äger inte den, men jag har använt den. Okej, okay. Jag kommer återkomma till den. Sen hittade man också en Google Pixel-telefon i väskan. Och det är en sån telefon som brukar ha applikationen Sky. Och då är min fråga, vad är det här för telefon och hur har du använt den? Den var ny, alltså den har jag inte använt. Har du använt Sky, Adel? Nej. Det har du inte gjort. Inte den där som fanns hos mig. Okej, okay, men då ställer jag frågan öppen. Har du använt applikationen Sky? Jag har aldrig haft en egen Sky, men jag har sett telefoner som har Sky. Okay. Har du använt Sky? Inte personligen stämmer Sky. Nej. Du har inte använt? Okej. Okay. Då återkommer vi till det. Den här, då går vi tillbaka till Enkrotelefonen. Och då skulle jag vilja ställa frågan, den här telefonen, du säger att det inte är din men att du har använt den. Och då är min fråga, var kommer telefonen ifrån? Det var någon som gav den till mig. Vem gav telefonen till dig? Det var en person. Och vem var det? Tuku. Det var Turko. Ja, Turko. Det var Turko som gav telefonen till dig. Turko hållade telefonen. Ja. Och när gav Turko telefonen till dig? Turko hade telefonen. Jag kommer faktiskt inte ihåg datumet. Mm. Och det är den här telefonen vi pratar om då. Det är den här enkronan du fick utav Turko. Telefonen hade enkron. Ja. Har du haft en enkro innan den här? Jag skulle kunna ha en enkro på det här. Nej. Jag tänker på en chatt nämligen som finns i protokollbilaga Sami. Enkro. Ska vi se om vi hittar den. Och så går vi till sidan 1475 till 1477. Rabatta.
Det här är en konversation mellan Midland Leopard och Bear Snail. Och vi ska gå ner till, man pratar här om att det har varit ett gripande av dig, Adal. Och det diskuteras om att du ska ha beställt en enkro ifrån fängelset. Men det går vi ner till och så går vi till klockan 22:13. 22:13. Och då säger Bear Snail så här att för jag gav hans enkro ett gånger för att han skulle ta emot pengar, så han har gått kanske jobbat med han. Bror, jag svär, för min mamma och mina barn har aldrig sett större horunge än han. Och den man pratar om då, Adel, det är faktiskt dig. För då har man pratat om att Adel har pengar och det är anslutning till den här gripandet som man funderar över dig. Och då är min fråga till dig, är det så att, att du har haft en enkro tidigare som du har fått ifrån Bear Snail? Och att det här är din andra enkro. Vem är Bear Snail? Ursäkta mig, vem är Bear Snail? Ja, du får berätta det för mig. Jag tänker inte gå in på den typen av frågor. Om jag påstår att det är Siamak Minasasi eller Sami. Siamak Minasasi eller Sami. Har Sami gett dig din första enkro och Turk din andra enkro? Jag ska säga att jag kan enkro lol och Turk att jag kan enkro tani. Kan du säga om jag lade dig? Så den här Sami du pratar om, honom har jag aldrig sett. Vad säger du? Jag har aldrig sett denna Sami. Vi har aldrig träffats. Nej, men det var inte min fråga. Min fråga är för det första, har du haft en enkro innan den här som togs i beslag ifrån dig? Ni pratade samtidigt, jag tappade bort mig. Åklagaren, kan du ta det in? Jaha, förlåt. Har du, Adel, haft en enkrotelefon innan den enkro som togs i beslag av polisen den 2 juni? Nej. Så att det här säger dig ingenting, den här chatten? I alla fall, jag förstår inte det här i alla fall. Nej, okej. Vi går tillbaka. När sa du att du fick den här telefonen som man tog i beslag? När fick du den fysiskt? Kanske augusti, juli? Nej, augusti skulle jag tro. Augusti 2019. Jag skulle tro det. Men. Jag kan säga så här att den här telefonen är ett år gammal. Alltså, själva livslängden på telefonen är ett år. Och om jag minns rätt, alltså utgångsdatumet för telefonen är under juli. Så det måste vara så. Okej. Fick du betala någonting för telefonen? Nej, aldrig. Utan du fick den som en gåva? Att ha hediga. Fick du några direktiv från Turk hur du skulle använda telefonen? Det var inte Turko som hade överlämnat den hand till hand till mig. Alltså det var en säljare som gav den till mig. Okej, så hur kommer Turk eller Turko in i bilden? Det var han som sa till dem, lämna över den till honom. Okej. Men då kvarstår min fråga. Du fick inte betala för den här telefonen, så förstod jag det. Nej. Nej. Och fick du några direktiv ifrån Turk och Turko i något sammanhang hur du skulle använda telefonen? Turk och Turko att jag kan inte. Jag hade man lärt att jag hade först stämt telefonen hade jag fått lära mig. Nej, det var själva säljaren som lämnade över telefonen till mig. Han visade mig hur man skulle använda den. Okej.
Och den här telefonen, hur har du använt den? Om du berättar hur du har använt telefonen från det att du fick den då, augusti kanske 2019. Jag vet inte hur jag ska förklara. Så jag använder den för att svara på frågor. Och frågor från vem då? Turko, från delägarna, från säljare. Är det en kundtelefon det här? Ja, ni hör att telefonen är zabain. Sådana klienter. Typ. Har du några kompiskontakter på telefonen? Sociala kontakter på telefonen? Azdeka, yani mujarrad azdeka mujidan fi telefon hadak, azdeka. Nej. Nej. Inte vänner. Nej, det... Så det här är en affärstelefon, affärsmässig telefon. Får man uttrycka det så? Telefon till Alizaferat. Funktion kolla här idag. Alltså det är inte bara den här telefonen jag använder i affärer. Alltså jag har också den andra telefonen som på jobbet. Det förstår jag. Det förstår jag. Men nu pratar vi bara om den här telefonen. Och den här telefonen använder du bara i din affärsverksamhet. Är det rätt uppfattat? Ja. Hur går det till när någon vill få kontakt med dig över enkelt och du inte har personen sedan tidigare som kontakt? Hur går det till då? Du får ett slags sms. Och du får godkända sms-et. Och sen registreras det. Okej, så att man får som ett förslag på att jag vill bli vän med dig. Och så säger man okej. Är det ungefär så? Så kan jag ha iktirah, yani jika, alhamdulillah, yani sadiq ma'ak. Och jag kan tillgå på dem här. Jag har chatt och... Jag är inte insatt i chattprogram och appar och WhatsApp och sånt. Så egentligen, jag är inte teknisk om, men jag kan inte svara på sådana frågor. Nej, men du har ju jättemycket kontakter, Adar. Och vi kommer gå in och titta på dem. Och då tänker jag, hur har de hamnat i din telefon? Kontakter var exakt, menar du? Du har en jättestor adressbok. I Enkrot. Och hur har det gått till? Alltså själva Enkrot när jag fick den, den hade redan en lång kontaktlista. Ja, jag kan säga att cirka 90% av kontaktlistan, de hade ingen kontakt med mig överhuvudtaget. Så du menar att den här telefonen Mjotheder, eller Enkrot Mjotheder, har disponerats utav någon annan innan du fick telefonen augusti 2019? Är det så jag ska förstå det? Den var begagnad. Vem det nu kan vara, det vet jag inte, men den var redan... Okay. Jag tror att den var cirka en månad gammal innan jag fick den. Jag förstår. Vi ska ta och titta sen på kontakten. Men innan det så skulle jag faktiskt vilja gå in på en annan Enkro som man tog på kontoret. Och det är ju den telefonen som vi påstår att Maribel har använt sig av med aliaset Språkjesbom. Med aliaset Språkjesbom. Vad har du att berätta om den telefonen? Jag har inget att berätta om den. Vet du varför den telefonen... Förlåt. Det var inte jag som använde den. Nej. Vet du
hur den hamnade på ditt kontor, den telefonen, den enkron. Ja. Berätta om det. På samma sätt som jag fick min, kom den dit. På samma sätt som du fick din så kom den dit. Det betyder att någon har lämnat över enkrot som en gåva då. Är det så jag ska förstå det? Så det är samma person? Alltså. Jag tror att det är en enda person som säljer enkrot i hela Skandinavien. Okej. Okay. Så den här personen kom och lämnade över telefonen. Och vem är det som har sagt att han ska lämna över telefonen? Vem är det som har gett gåvan, eller hur man ska uttrycka det? Det är samma person. Är det Turko som står bakom att det hamnar ytterligare en telefon på kontoret? Är det Turko? Ja. Okej. Så båda de här telefonerna är det Turko som har aktivt medverkat i att ni ska ha tillgång till på kontoret. Är det rätt att prata? Kan åklagaren förklara när man pratar om Turko, är personen bakom konto Turko eller vad det som avses så vi förstår vad det är som... Det är, kontot heter Turko. Ja. Det är Papito Turko som är enkrot. Och det är Ahmet Cengizdas. Jag tror kanske man ska fråga Adel om det alltså. Solo. Men jag tror att ordföranden menar påståendet bara, menar ordföranden. Ja, vem är det vi pratar om när vi pratar om Turko? Ja. Påståendet från åklagarsidan är att Turko är det kontot som finns på World Exchange som heter Turko, som motsvaras av enkrot Papito Turko, som vi påstår brukar när Ahmet Cengizdas. Men jag tänkte ta alla frågorna om liksom kontorna i nästa förhör när vi har gått igenom alla transaktioner. Men det är det påstående som finns från åklagarsidan. Och vad du säger, Adel, det är att det är Turko som har sett till att ni har två stycken enkron på kontoret. Så uppfattar jag det. Ja. Okej. Jag tänkte att jag ska börja titta i den avfotograferade enkron och så ska du då få kommentera en del saker som finns i den avfotograferade enkron. Och det första jag tänkte börja med det är, och då går vi in i protokollbilaga enkro och så går vi till sidan 350. Så måste vi rotera vi på den här. Och då var det ju så att jag ställde en fråga till dig, Adel, om du inte använde Sky. Och då svarade du att du inte använde applikationen Sky. Och på den här sidan så ser man att högst upp så står det Min Sky. Och då är min fråga till dig, vad avser det här? Jag uppfattar det som ett lösenord om Min Sky. Jag ska be honom upprepa. Stopp. Personen som hämtade Sky till mig, alltså lämnade över det till mig. Det var den här personen som skrev den här rubriken i enkro. Om en tid kommer han att ta enkro och du kan få Sky. Mm. Och då kommer jag få kunna använda Sky istället för enkro. Mm. Ja. Okej, okay, så du hade inte börjat använda Sky, är det så du menar? Jag tror att den där rubriken du pekar, alltså, den är knappt 2-3 dagar gammal. Var? Mm. Okej. Okay. Skulle jag tro. Mm. Vi ska ta och titta i den här adressboken som är avfotograferad. Och jag tänkte börja med en person som vi redan har pratat om.
Och det är ju Maribel. Och gå till sidan 353. Och till det som heter Tetona. Edressboken. Berätta om den kontakten, Tetona. Tetona är det skoningen. Ja, den här personen kan prata om sig själv, inte jag. Vem är det då, Tetona? Tetona. Ni vet väl vem Tetona är? Så. Ja, jo, absolut. Men då kan väl du säga det också. Han är bara någon som sitter på. Ingen kommentar, tack. Okay. Det är Sprockjesbom som är Tetona. Som är, påstår vi då, Maribel. Hur länge har den här enkrotelefonen funnits på kontoret? När överlämnades den? Sprockjesbom pratar jag om nu. Det är hon som borde komma ihåg det, det är inte jag. Har den föregåtts av en tidigare telefon? Som fick funktionsfel. Jag vet inte. Nej. Varför kommunicerar du och Maribel via Enkro? Finns ingen särskild anledning. Alltså vi använder Enkro, Signal, WhatsApp, vanlig telefon. Och vanlig telefon. Använder ni vanlig telefon? Att stämma telefon, det här är normalt. Naturligtvis. Vi har ju haft avlyssning på din telefon. Påstår du att det är den vanliga avlyssningsmaterialet att vi kommer att ha samtal mellan dig och Maribel? Han har tassat den här telefonen för helt enkelt och han som är omvärld blir inte och Maribel har kommit att ta för telefonen till Adia. Jag vet inte. Nej, är det inte så att ni använder krypterade applikationer du och Maribel när ni kommunicerar? Inte Maribel, det är inte så att det är en chaufförare. Krypterade. Ursäkta mig. Dessa applikationer, det är kostnadsfritt, alltså det kostar inget att kommunicera med dem. Det är därför vi använder dem. Okej, men varför kommunicerar du via Enkro? Det var det som var min fråga. Med Maribel. Det är inte alltid jag gör det. Nej, men när du gör det, varför gör du då? Finns det något särskilt skäl att ni går över via Enkro och kommunicerar? Det kan hända att en fråga kan dyka upp på Enkro och samma fråga kan dyka upp på den andra. Då behöver man prata om det. Mm. Okej. Okay. Du, om vi går till 352 i den här adressboken och håller oss där, så finns det en kontakt som heter Mahmoud Express Kurir. Vem är det? Det är ingenting jag har använt. Det är ingenting du har använt. Nej. Kan det vara Sunquail, alltså den enkrot som vi påstår att Arvid Shakrawi har använt under en viss tid, under en kort tid? Jag vet inte. Du vet inte. Det säger dig ingenting, den här kontakten. Jag kontaktade med den här bilden. Nej. Nej. Okej, vi lämnar lite Enkro ett tag. Och så skulle jag vilja ställa en fråga till dig. I det här målet så är det en person som är åtalad som heter Siamak Minasasi. Kan du berätta om du känner honom på något vis? Jag känner honom via hans delägare. Eller associerare. Mm. Och vem är det? Nu.
Nero. Nero. Mm. Nero. Du känner honom via Nero. Berätta om det. Hur, när, var och hur lärde du känna Siamak? Jag kommer inte ihåg datumet. År? Kommer du ihåg vilket år det var? 2019. Okay. Början eller slutet av 2019? Jag vet inte. Okej. Okay. Berätta hur introduktionen gick till. Först fick jag veta om Nero. Sen lärde jag känna honom. För de är delägare. De jobbar ihop. Det var den uppgiften jag hade. Okej. Okay. Så att Nero tar kontakt med dig. Och hur gör han det? Eller hon? Via en annan person. Okej, okay, så nu är det en tredje person här. Kan du berätta, Adel, med egna ord, liksom så att vi får en berättelse? Hur gick det till? Alltså, herr ordförande, jag vill inte avbryta, men nu är vi inne på 2019 och vi talar ju om de initiala kontakterna med personer som återkommer i penningtvättsdelen. Och det här kan ju få lite betydelse för hur Adel har uppfattat de här personerna och vilken verksamhet de bedrev. Så jag skulle vilja påstå att vi lämnar väl lite den allmänna delen här och går in på åtalspunkten. Jag anser nog ändå att åklagaren faktiskt är inne på den allmänna delen om identiteter och persongalleri som det var sagt innan. Ja, precis. Men det kan ju ha en viss betydelse vad man har för uppfattning av de här personerna ägnade sig åt och vilken verksamhet de hade för bedömningen av, om inte annat, uppsåtet i förbrottet. Ja, men det är väl ofrånkomligt att, att frågorna har visst samband. Jag anser att åklagaren kan fortsätta. Ja, det får åklagaren avgöra. Jag vill bara påpeka att vi, ja, nu är vi lite inne på åtalspunkten. Ja. Jag har inte tänkt att gå in i verksamheten. Jag förstår advokaten, men jag vill bara veta hur du lärde känna eller hur du fick kontakten med Siamak Minasasi. Och då beskrev du att det var en introduktion via Nero. Och sen sa du att det var ytterligare någon som var involverad utifrån den här kontaktskapandet. Och då vill jag gärna bara att du berättar med egna ord. Hur gick det till för att kontakten etablerades? Den andra personen. Det var han som introducerade Nero för mig, för den här personen kände jag sedan innan. Och Nero sa, jag har en delägare. Men Sami har jag inte träffat. Det var bara kontakt via telefon. Okej. Okay. Så att kontakten Siamak Minasasi fick du utifrån kontakter med två andra representanter, men du har aldrig träffat personen bakom sig. Du har aldrig träffat Siamak personligen. Det är så du säger. Så vitt jag vet i alla fall. Okej. Okay. Så vitt du vet. Och hur har du och Siamak kommunicerat? Vilka applikationer har ni använt i telefonen, om vi börjar med det? Hur har ni pratat med varandra eller chattat med varandra, ett mer korrekt uttryck? Enkro WhatsApp. Ja. Mm. Om vi går in på huvudprotokollet på sidan 292. Så är det här information som är ifrån din telefon som togs i beslag. Och då kan man se att
då har du lagt in en kontakt som heter Sami Helsingborg. Och så finns det ett telefonnummer som börjar med det spanska landsnumret 34. Kan du berätta om hur det gick till när du la in den här kontakten och vad du fick uppgifterna ifrån? Jag minns inte. Jag minns inte hur jag fick uppgifterna. Okej. Är det du som själv har lagt in Sami Helsingborg? Är det du som har lagt in det i din kontaktbok på WhatsApp? Ja. Ja. Och bilden som ju föreställer Siamak, var har du fått den ifrån? Jag vet inte, man får fråga honom. Absolut, det ska vi göra. Men är det en bild som är skickad till dig eller har du tankat ner den själv? Eller liksom, hur har det gått till? Jag vet inte. Alltså, det har funnits, han har haft bilder sedan tidigare och jag var inte ens säker på att det här var hans bild. Okej. Det står så här förlåt. Han sa något här. Det har funnits bilder sedan tidigare. Det är inte jag som har lagt dem där. Det står så här. Kontakten Sami Helsingborg har bilden nedan som profilbild på WhatsApp. Så du kanske inte har lagt in den själva i själva telefonen. Utan det kanske är så att den är hämtad. Du står menar Arne. Han, ja men Adel har inte som profilbild. För du kan ju ha den. Egentligen, det är den som äger telefonnumret. Ja. Det är den som bestämmer sina egna bilder. Det är inte... Jag förstår. Helt rätt. Okej, så det är inte du som har lagt in fotot utan det du har lagt in är namnet på det hela. Det är så man ska förstå det. Ja. Och det är du som har lagt in namnet. Ja. Ja. Och sen så finns det ytterligare en iPhone som du har inlagt kontakten. Och det är telefonnummer 0150 som är den aktuella telefonen. Nu ska vi se om jag hittar var den ligger någonstans. Om vi måste gå till Sami 2, bilaga 2 då. Men sedan 311 ser det ut som att den ska vara. Just det. Det här är din telefon som slutar på 0150. Och här finns det en konversation som ligger som 9602. Vem är det som har varit brukare utav det numret? Enligt din uppfattning. Den kontakten. Ursäkta, vad är det för telefon? Det här är den telefonen som har ditt nummer 0150. Okej. Du menar att det är min telefon alltså? Mm. Det är din telefon, ja. Och om vi går in... Då använder jag den om det är min. Ja. Vad sa du? Om det är min, då använder jag den. Mm. Ja. Och då, det är den telefonen jag ska titta. Det var den som fanns i väska i bilen som du färdades i. Det är beslagsliggare 68915.27. Och då kan man se att den här, man har återfunnit chattkonversation på det här numret som slutar på 9602 som enligt Swish går till Siamak Minasasi. Och då är frågan som jag ställer till dig, vad är det för kontakt? Har du haft kontakt med Siamak Minasasi även under den WhatsApp-kontakten så att säga? Det här är ett svenskt nummer. Kan jag inte kontakta med Siamak Minasasi? Han skiftar, han lever både i Spanien och i Sverige. Så befinner han i Sverige då använder han sig av ett svenskt nummer. Är han i Spanien då ett spanskt nummer? Okej, och därför har du ett WhatsApp-nummer i Spanien och ett i Sverige. Det är så du tänker. Jag tror det, ja. Du tror det.
Så då har du haft kontakt med den här personen som du inte har träffat. Dels över WhatsApp. Hur är det med Encro? Har du haft kontakt med den här kontakten även över Encro? Det finns en annan sak som jag har kontakt med Encro. Jag vet inte om det är samma person eller inte. Det vet jag inte. Du har i ditt Encro, då går jag till 353. Ett antal kontakter som heter Sami. Bland annat, oj, nu blev det någonting här. Ska vi se. Och där har du en kontakt som heter Sami Helsenborg. Den står som tvåa. Och vi såg ju att du hade en WhatsApp-kontakt som heter Sami Helsenborg. Och här på Encro heter den Sami Helsenborg. Vad kan du berätta om den kontakten? Sami Helsenborg. Jag har väl skrivit Sami Helsenborg, jag vet inte. Men det betyder inte per automatik att det är samma person. Nej, just det. Vi kunde ju se att den här WhatsApp med bild som du inte hade hämtat in men som kom från en annan, det hette Sami Helsenborg. Och det här är Sami Helsenborg. Och då är min fråga, är det samma person? Jag vet inte. Du vet inte? Okej. Nej. Nej. Och då är min fråga, vem är, vad har du pratat med Sami Helsenborg om? Som finns på din Encro. Vad är det för typ av kontakt? Handel. Förlåt, handel. Så du handel? Ja. Så handel. Mm. Sen har du har någonting som heter Sami Bror också, Sami Kompisveko och Sami Nytt. Så det är ett antal olika kontakter som rör Sami. Okej, okay, jag tror nästan vi ska bryta för paus nu. För jag tror det är lagom för att det börjar se så trött ut. Så att, jag tror att det är lagom att vi tar en liten paus nu. Hur som helst. Då tar vi paus till 20 i.